Jag hade inte förväntat mig att en arbetsgivare av den här storleken skulle agera på det här sättet. 2014 genomförde Patrice Arvidsson och hennes arbetsgrupp en internutredning som avslöjade hur höga chefer missbrukat sin ställning. Men istället för att bli hyllad hamnade de i kylan. De fråntogs arbetsuppgifter, anklagades för olagliga arbetsmetoder och omorganiserades. Fem personer skulle plötsligt bli fyra. Men när de sökte nya tjänster fick de inte ens komma på intervju, trots praxis om förtur. Det finns ju en röd tråd hela vägen med händelser. Och framförallt, vilket Previ också påpekar, så har det ju på något sätt fått frodas en uppfattning i ledningen om att vi är besvärliga. Och det har ju på något sätt satt utgångspunkten för hela vår situation. Och nu får Försäkringskassan svidande kritik. Företagshälsovården Previa har gått igenom allt som hänt gruppen sedan 2014. Och på punkt efter punkt konstaterar man att klandervärda beteenden bedöms ha förekommit som inte är i linje med varken svensk arbetsnorm eller regelverk. Slutsatsen är att gruppen sannolikt utsatts för kränkande särbehandling. Vad kände du när du läste rapporten? Ja, först så det kändes lite overkligt, för att på något sätt så var det vart verkligt på ett annat sätt när du ser det i skrift. Och sen blev jag arg för att vi faktiskt har blivit utsatta för det här. Och försökt att lyfta det och fått svar som att ja, men jag känner mig trygg att det här går rätt till. Fast ingen chef har bemödat sig om att kontrollera ifall det finns en anledning att känna sig trygg eller inte. Känns det ändå som en upprättelse? Ja, det gör det. Det gör det. Men sen är ju arbetsgivarens vidare hantering avgörande, känner jag. Det Patrice nu saknar är en formell ursäkt från myndigheten, från arbetsgivaren. Vi har fått en typ av ursäkt, men då säger man samtidigt att man kan inte ta ansvar för vad andra har gjort. Och jag tycker att det här ansvaret ligger hos arbetsgivaren, på organisationen. Men någon sån ursäkt har ni inte fått? Nej. Hur känns det då? Nej, det känns ju inget bra. Det skulle ju vara en upprättelse.